easy go. Välkomna tillbaka till Subnautica. Precis nyss så fick jag ett meddelande här. Om någonting som kommer om 2 dagar. Någon som ska landa där borta. På någon ö, tror jag. Så att vi måste börja sätta lite fart här nu, känner jag. Jag har fixat de sista grejerna. Som jag tror att jag sa att jag skulle göra. För att kunna göra den uppgraderade dykartuben. Nej! Ja, det var en jäkla tur att det inte gick åt något av det som vi faktiskt behövde. Glas. Nu så. Utrustning. Nej. Åh nej, gick då 2 stycken för en. Ofta bara ännu mer metallskrot. Vi har bara en nedranskvarts. Ner mot botten igen då. Kanske vi kan hitta någon vattnig fisk också. Allt är så mycket skumma ljud här. Massa kvarts. Det är lite av ett problem i det här spelet att man alltid är törstig. Och att jag aldrig hittar de där vattenfiskarna. Sjukast var att jag var helt... Typ lagom precis när jag började spela in så hade jag precis... druckit upp mig. Alltså är det en sån där fisk ger oss ingenting typ. Vi kan bygga tanken i alla fall. Det är ju positivt. Grundläggande material, glas. Vänta nu, vi hade väl inte ens tanken på oss när vi dök? Jo. Men hur många platser tar den där då? Ständigt full av prylar liksom. Koppar, koppar, koppar. Koppar, fan var det där? Glas ska vi inte ta oss. Kvarts, kvarts, kvarts. Till titanium. Så, nu har vi lite plats igen. Ta av oss den där. Ja, den ligger redan där. Uppgraderad tank. Så från 75 syre till vad då?
Vital signs stabilizing. Men nu 135. Men jag fattar inte riktigt. Vad ska vi med den här till liksom? Jag kanske inte vill ha den där på mig. Jag har ingen plats att lägga av den ändå. Men vi behöver fortfarande mer jäkla vatten. Så fort vi får tag i lite vatten ska jag nog åka bort och kolla vad det är för ö. Som det ska krascha. Eller krascha, det vet väl inte jag. Landa en rymdfarkost på. När man kan odla såna där i akvarium. Undrar om det är de som fnittrar typ. Nu har vi. Men hallå, vad är ditt problem? Nu har vi ett par stycken i alla fall. Så vi skulle kunna. Var det podden där? Vad behöver vi för att kunna göra ett till batteri? Alltså sen jag är lite osäker på hur långt om vi ens kan ta oss till ön med våra lilla seaglide. Svamp och koppar man. För vi har ingen laddstation till den. Jag tror inte man kan ladda den med batterier direkt. Så jag är lite osäker på vad vi ska göra där faktiskt. Koppar, nu har man flyttat på sig känns det som. Var det en eller två koppar? En. Jag vet inte riktigt, ja. Vad är det här? Conserves oxygen when they are deeper. Ja, det där behöver vi göra, för det är någon sån här uppgradering av något slag. Så man kan dyka djupare. Men jag tvivlar på att vi kommer behöva den nu när vi ska bort till en ö. Hur många sådana här firrar tog vi egentligen? Det är nästan så vi ska leta lite saker på vägen dit och sen avslutar vi klippet när vi väl är där borta. Gammal. Alltså hur fort blir maten gammal? Det är bara skadat ju. Jag har liksom inte ens någon mat heller. Undrar om vi kan upp... Vad behövs för att uppgradera... kniven? Man måste alltså hitta det... Redan på verktyg. Överlevnadskniv. Ja, man måste helt klart hitta en blueprint på hur man uppgraderar kniven, antar jag. Förmodligen.
Men vi skulle ha ett batteri. Så vi kan stoppa i vår lilla seaglide. Hur var det man... Strunt samma. Det kommer komma upp. Men, vart är... Det är ditåt. Det är 1000 meter dit. Welcome aboard, Captain. Just det. Det var den här som styrde väldigt flummigt, ja. Men vi lever där på nolltid. Den här går ju ruskigt fort. Har den laddat upp sig själv? Kan jag undra. Nu borde vi vara längre ner egentligen och leta efter saker, känns det som, på vägen dit. Men jag vill inte att den här blir sönderslagen direkt. Vehicle bay är ju ingenting att ha. Fortfarande på väg åt rätt håll, eller? Vart är... ditåt. Tycker den här är jättesvår att styra. Oh no. Seagliden hade vi inte behövt tagit ju. Ej, just fasen i min sak. Ditåt ska vi. Det är väldigt djupt här tycker jag. Det känns som att det gick fortare förut. Nu är vi ganska nära det där. Massive energy signature in the region. Cannot identify. Det är inte väldigt grunt här. En ö. Det där ser spännande ut också. Var är min ficklampa? Vad är det här? Bulboträd. Vad fick vi nu för något? Oj! Den där kan man ju dricka äta. Det behöver vi. Kan man kissa på sig? Lite äckligt i
dräkten då, kanske. Ja, men det var schysst. Lite mat och så. Dude, vad är du för något? Jävla mutantkrabba. Aj. Okej, den här ön är livsfarlig. Försöker ta oss närmare den där alien-grejen istället, tror jag. Finns det någon... någonting här nere, kanske? Skulle jag precis säga. Är det en ingång? Sen tar jag väldigt skumt ut. Aj. Kan vi komma in i den här på något sätt, eller? Tycker man hör så här konstiga saker hela tiden? Oh my god! Där typ stannade mitt hjärta ungefär. Försvinn! Oh my god, det är farligt här. Någonting knarrar bakom oss också. Okej. Don't like. Men är allting farligt här, eller? Du missar. Här, käka lite där fisk. Alltså, vi kutar bara. Okej. Aj. Varför börjar det lagga så jäkligt för? Oh my god, vad det laggar. Varför? Varför laggar det så mycket här? Jag undrar ändå lite hur man kommer in här. Men jag tycker vi gör som jag sa. Vi avslutar här. Och i nästa avsnitt så kommer det att hända något brutalt, skulle jag tro. Är det fall damage på hoppen i vattnet i det här spelet? Nej. Så. Vi ses i nästa avsnitt. Så hoppas jag på att vi hittar någon ingång av något slag.
Det verkar verkligen finnas dödliga saker här i alla fall. Typ den där. Jag vet inte vad som är värst, land eller vatten. Men vi ses i nästa avsnitt helt enkelt.